Hej och välkomna till denna veckans e-sport TV. Idag är det lite speciellt faktiskt för att jag och Peter gör det här själva. Emil är iväg och Peter, du ska faktiskt berätta, vart är Emil någonstans? Han har inte förolyckats på något sätt, så jag vill bara passa på att börja med att lugna alla tittare där ute. Emil mår bra. Emil mår bra, ja. Han mår mycket bra. Han vann ju Trackmania, som jag tror vi har svart på vitt här. Vi ska faktiskt ta och titta på det snabbt. Det är tydligt, Emil Hyton Christensen, det är ju faktiskt han. 0-38-02. Det är en otrolig bragd. Ja. Vem har vi på andra plats som blir snuvad? På andra plats har vi faktiskt Twick, den eminente Overwatch-spelaren. Kom ja. Faktiskt två i Overwatch också, om inte trea. Trea kom han i Overwatch. Ja, då är det ändå Trackmania-tävlingen ett snäpp upp måste vi ge honom. Ja. Men Emil har vunnit. Emil har vunnit. Han har vunnit ett pris och inte vilket pris som helst. Utan jag tror till och med vi har lite bilder på det, va? Det är ju, han fick åka first class till Dubai. Med Emirates. Med Emirates. Där har vi Emil och Andrea, hans maka. Ja, fin. Ja, fin. Vi gillar Andrea. Och det var 6 nätter på Ritz-Carlton. Jajamän. Sviten där, det är ju inklusive glasögonputsare och liksom hela, hela balletten där. Väldigt trevligt. Så att, men han har inte helt lämnat oss i sticket här, utan han har skickat en videohälsning som jag tänkte att vi skulle titta på. Vi kollar på det. Tjena alla, Emil Hyton Christensen här. Som ni ser är inte jag med i denna vecka C-Sport TV, och det är ju för att jag har vunnit den otroligt prestigefyllda Trackmania-turneringen som jag har haft under hela säsongen av e-sport TV. Och det innebär alltså att jag får ligga här i poolen på Ritz-Carlton på Dubai med min fru istället för att vara hemma i ett snöigt Stockholm. Så det känns väldigt, väldigt bra tycker jag. Så jag skulle vilja ta och tacka alla mina mottävlande och alla ni tittare. Och sen skicka en hälsning till Erik och Peter här hemma. Jag hoppas att ni fryser. Ha det bra! Är det den sista personen egentligen som man undrar en sån här resa? Alltså, både ja och nej. Han är ju en man av lyx. Och det får man ju faktiskt undra sig när man är the father of e-sports, som vi gillar att kalla Emil. Men det är... Det är någonting... Jag tänkte bara, han ser en liten känga i en ju värld. Ja, det är, och jag tycker om vi kan be Fabian freeze-frama den här bilden på videohälsningen och lägga in lite rubriker på den. För det här är ju riktigt... Han är ju på flykt ju. Han är ju på flykt. Det är en bankrånare eller en gängledare som lever lyxliv i Dubai. Den looken andas ju nästan värdet. Ja, han har en värdetransportrån-aura där. Men man vet ju att Emil är ju den gulligaste lilla gubben, egentligen. Det vet ju vi. Men hade man bara tittat på bilden hade du ju sett... Nej, men han binder väktarna, men han skjuter dem inte. Det är fint av honom. Fint av honom. Ja, nu ska vi faktiskt gå direkt vidare till Emils favoritsegment. Och det är ju highlightsen som har skett i denna veckas e-sport. Det har varit Intel Extreme Masters i Oakland. Den mycket prestigefyllda tävlingen. I finalen så fick vi Face och Nip, vilket sätter ju oss lite på två stolar här. Jag är ett stort Face-fan, Peter är ett stort Nip-fan. Svensk e-sport vill man ju vurma för. Så att vi ska titta på tre klipp från finalen i IEM Oakland. Vad har vi här? Jo, men det är Olof som går helt bananas. Och han går inte riktigt hem med den kameravinkeln, måste jag då säga. Det gör han inte. Det är brillorna också. Han snålade ju in på att inte köpa antireflex. Det skulle han inte ha gjort. Wow, Olof Meister. Han är ju minst sagt vass med famassen. Absolut. Imponerande. Verkligen. Du, Nocco! Jävlar, funkar det där? Prova. Nocco! Ja, vi går vidare. Nästa highlight är Kerrigan, den danska spelaren som nu spelar i Face. Har ju lite svårt för Danmark och danska e-sport, måste man ändå. Han har växt, Kerrigan har växt. Kerrigan har växt, för han har tagit sig från Danmark. Kan vi säga så? Det kan vi säga. Han gör en otroligt spel här i finalen. Faktiskt en 4-kill, vi kikar på det. With this flag, this could be everything. Exist is boosted up. The final moment coming. Can Exist get anything done? Exist får båda här. Då är det tungt. Han är ensam kvar mot tre. Fyra från början. Det han gör här är att han fake-plantar, kliver fram, pushar spelaren. Han måste inte ta ett beslut här. Han behöver heller inte ta fighten här, och det vet han om. Han backar, spottar honom, kör löpen.
Men Erik Kerrigan upplever en andra vår här nu i Face. Han var ju kass i Astralis. Ja, och jag tror inte att han, jag tror att han liksom kollar inte riktigt sin fulla rätt där. Nej. Men i Face gör han ju det. Olof har ju berättat för oss tidigare att, att Kerrigan, han styr det där laget precis som han vill ha det. Och då funkar det jäkligt bra. Så länge de lyssnar och litar på honom, vilket alla i det laget gör, då funkar det. Han har lite pappavind. Otroligt snyggt sista headshot där. Det ska han verkligen ha cred för. Kul med lite känslor i bild också. Ja, otroligt. Vad tycker du om Olofs briller? Kan vi prata kort om dem? Han klär ju otroligt bra. De limmar ju med de här Gucci-dojerna, Face Clan Apparelen som är ny, Frippan on point. Ja, det är 10 poäng. Det är inte mycket att anmärka på där. Nej, väldigt kul. Väldigt kul att se. Steg 2 skulle vara kanske att man gör någon sån här fotbollsfrilla, alltså en sån här Balotelli, att han förfärgar håret rött eller något sånt där. Ja, det är ju någonting. Mer sånt. Prata lite varumärkesposition nästa gång vi har Olof här. Nästa klipp, då har vi Totte. Mm. Totte, get right. Vilken kille. Han gör faktiskt en otrolig räddning här i finalen. Vi tar en titt på det. Här sitter han uppe på lådorna och smyger. Det Totte gör bäst, gör han här. Den famösa lurkern som han är känd som. Vad man ska komma ihåg är att de spelar alltså mot världens bästa lag här, Face. De kommer ur en riktig slump. Han får första. De vet var han är någonstans nu. Han tar andra också. Bomben ligger. Han hoppar ner. Nico har inte en chans. Det är helt otroligt. Ja, det är snyggt. Iskall är han också. Ja, men han rör ju inte en min. Nej. Nej, han gör inte det. Han ska verkligen ha en eloge för hur han har spelat den här turneringen. Vi har ju en annan kille i NIP som inte är lika erfaren som Getright. Han har ju faktiskt bara spelat i NIP i dryga 4 månader. Just det. Det är Fredrik Sterner. Vi har ett lite längre hyllningsevent om honom faktiskt. Men vi ska först och främst titta på hans quad kill som han gör här. Det är helt otroligt. Towards top of middle, got a bit easier to get both. There's the first, and Rain is cowering at the very top of middle here. He'll get one kill. That should be it. Ser vi Rain här? Tidigare kallad supportspelare, men en av de absolut bästa spelarna i världen. Känns sympatisk. Har vi missat hela kriget? Okay, 4. I was gonna say 4-3. That's fine. Don't ruin my point, Rain. Okay, I have to save again. There is money built up from NIP's previous victories though. Ja, Rain är rent hus med NIP. En mot två läge. Springer runt bort mot B där bomben ligger. Vad ska han göra? Vad göra, som vi brukar säga. Där stöter han på lite patrull. Där stöter han på lite patrull. Men det är inte vilken patrull som helst. Smart positionering av grabben här. De har en uppe i hörnet på bakom lådorna. Och sen så har vi en kille som står vid och avvaktar. Men det tar ju tvärstopp. Res har ju liksom inte en chans. Vad besviken han är där. Ja, Rain. Bra kille. Bra kille. Världsmästare på att boka om ESL-flyg när han varit ute och kalasat. Alltså? Jajamän. Jag har varit i Bukarest med honom. Ja. Väldigt trevlig kille. Det gillar man. Man gillar Rain. Han är otroligt bra. Du, Peter, svensk e-sport och Sverige som e-sportsnation, vad tycker vi och tänker vi i dagsläget? Det har ju hänt väldigt mycket. Nu avslutar vi ju den här, om man ser tidsaxeln e-sport TV, så började vi i moll, avslutar i dur. Verkligen. Saker och ting har hänt. Verkligen. Vi hade ju ett litet förfall i NIP där det har bytts lite spelare. Det har varit en så kallad slump. Vi har haft Fnatic också byta av sig spelare. De har gått väldigt bra för på sistone. De spöade VP igår som har spelat väldigt bra i Epicenter. Men framförallt ledstjärnan i svensk e-sport just nu är ju NIP igen. Så är det. Det har ju inte alltid varit så. Vi hade ju en liten fadäs faktiskt. Utav en så kallad hockeylegendar. Just det. Skriver under på det namnet, gör vi det? Nej, nej. Det är tveksamt. Men jag tror att vi, för att liksom, personen vi pratar om är ju Tommy Söderström. Mm. Som var väldigt kritisk egentligen både mot Emil och hans medverkan i Mästarnas mästare. Mm. Otroligt härligt, alla ni där ute. Som backade Emil. Vi har hashtaggen backa hiton, florerade ju friskt på Twitter. Mm. När, efter att Tommy Söderström hade
hade gjort ett väldigt plumpt uttalande. Mm. Men jag tror vi har några av citaten här som han körde. Och det här, anledningen till att vi vill lyfta det här är ju för att vi är ju då som någon form av megafon för e-sports-communityn. Så vi lyfter det här. Och just att så här gör man inte. Nej. Och vad han sa bland annat då, det han hackar på Hiton egentligen, det klarar ju, Emil klarar ju det. Absolut. Men det vi vänder oss emot när vi ser den här härliga uppsvingen och vad det gör för en nation som Sverige är ju att han, det här är då citat Thomas Hellström: datorspel är för barn. För mig är det ett spel, inte en sport. Vad är nästa grej? Yatzy? Frågetecken. Backgammon? Frågetecken. Nej, det är helt värdelöst. Och han ska vara en förebild. Nej, det är, så det är får man säga osportsligt? Nej, det är inte bra. Men vi har väl ändå, nu med de här framgångarna som har kommit, så känner vi att vi kan ge Tommy Söderström en chans till. Det kan vi göra. Vi har gjort en telefonintervju. Ja. Och vi kan väl gå direkt till den och lyssna på den, för vi vill ju bara se vad har han ändrat sig. Absolut. Tommy. Hej Tommy. Peter Strömberg här från Esport TV. Ja, vad säger vi om det där? Ja du Peter, jag vet inte riktigt vad jag ska säga, men Tommys ståndpunkt är väl ganska tydlig här. Vi blev inte klokare på honom. Nej, men tyvärr inte. Vi plockar upp den tråden i nästa säsong. Det gör vi, verkligen. Ja, om man inte är så begåvad på e-sport så finns det ett väldigt bra sätt att ta sig in i det. Och det är, kan man göra tillsammans med vår sponsor, Moto Gamepad. Moto Gamepad har ju faktiskt då kört en tävling som heter M-Nationals. Just det. Det är en turnering som pågår fram till Dreamhack. Finalen spelas nu den 27. Och då kröner man 6 finalister som alla får åka till Dreamhack och får då tävla i på Dreamhack om 105 000 kronor. Det är inga dåliga pengar. Det är inte dåligt. Nej. Vi är otroligt glada över att vi har Moto Gamepad med oss. Otroligt kul. Sjukt beroendeframkallande. Nej, men det tar ju aldrig slut. Det går inte, spela det går inte att sluta. Och det finns mycket. Nej, det finns mycket. Vi pratade ju förra veckan om de här emulatorerna. Att du kan ju ladda ner liksom vilket spel som helst på den här. Och det är lite, jag vill jämföra det med en Switch. Men det är så mycket enklare. För du har din telefon, klickar i den här. Var det bara jag som var lite orolig att Linus Kalén skulle bryta den där i tur? Nej, det var det inte. Nej, men det tyder också på bra kvalitet. Det är stadiga grejer. Sannoliken. Men som sagt, vi vill slå ett slag för M-Nationals och Moto Gamepad som faktiskt underlättar de som kanske inte riktigt har det här Counter-Strike, snabba reaktionsförmågorna, liksom den typen av FPS e-sportintresse. Det här är ju en otroligt bra inkörsport, får man kalla det så, till e-sport. Finns det dåliga inkörsporter? Det gör det. Men det här är inte en av dem. Här är inte en av dem. Tack, Moto Gamepad. Tack, Moto. Ja, wow. Res, vilken kille. Han har ju, som vi nämnde tidigare, blivit lite av den liksom nya hoppet, ledstjärnan för en återupplivning av NIPs storhetstid som vi hoppas se här igen. Det var ju faktiskt så att Fredrik Sterner, Res, då fick MVP, Most Valuable Player, i hela turneringen. Vi ser hela laget här, Get Right, emotionell, som vanligt. Otroligt fint av honom. Mm. Killar kan gråta. E-sportsstjärnekillar kan också göra det. Det är ett viktigt budskap. Jag ryser när jag ser bilden. Ja, men man gör ju det. Ja, otroligt stark bild här när vi ser att han har fått MVP, Most Valuable Player-myntet då från en så prestigefylld turnering som IAM Oakland. Han ser ju heller inte så pjåkig ut. Nej, det är någonting Justin Bieber över honom, känner jag. Eller hur? Bieberskt. Bieberskt. Skulle man nästan kunna säga. Jag tror han kan sjunga och dansa ganska bra också. Vi tror det, va? Ja. Mm, det är upp till bevis. Vi får återkomma till det i säsong 2 utav Esport TV. Vi har även Res Stats här framför oss. Det här är ju ditt favoritsegment, Peter. Mm. Han har ju då en kill per round på 0,79. Mm. En death per round på 0,64. Åh, herregud. Åh, herregud. Det här är så tydligt att hans kill assist score är ju då alltså att han är alltså medverkande i 3 av 4 kills av motståndarlaget. Jag tycker att det är otroligt starkt när man möter ett sånt lag som FaZe. Och det här lämnar ju hans overall rating på 1,28. Mm. Väldigt starkt. Väldigt starkt. Det enda jag kan tänka på när du rabblar de här siffrorna,
Det är 450 freespins. Mm, inte 350. Inte 350. 450 freespins. Och just nu, vi fortsätter ju med kampanjen på iGame. Det gör vi. Hitom-boken. Jajamän. Eventuellt så kommer jag läsa en liten snutt sen för tittarna. Ja. Men fantastisk bok. Verkligen. Emil och om hans liv. Mm. Och det är en stark saga. Mm. Eller en saga är det inte, det är en självbiografi, herregud. Mm. Mm. En stark berättelse. Och just nu får man ju den. Ja. 450 freespins. Mm. Och 100 spänn in på kontot om man reggar på agin.com. Ja. De är så schyssta så att det är faktiskt de 100 första. Mm. Och boken är ju inte bara boken, den är ju signerad. Det är ju en signerad bok också. Så det är otroligt, otroligt starkt. In på agin.com och registrera dig för att få den här boken. Tack iGame. Tack iGame. Då, kära tittare, är det dags för mitt favoritsegment. Det är dags för betting tillsammans med vår älskade partner Betspawn. Betspawn! Vi har en hel del att betta på den här veckan faktiskt. Det är mycket som avgörs nu, slutet på året, slutet på e-sport TV, sorgligt nog. Mm. Men de bet som vi har fått från Betspawn den här veckan som vi har att välja på, de är framförallt fokuserade på Blast Pro Series. Är det några skrällar? Ja, det kan ju finnas en liten skräll här. I och med att Blast Pro Series, det görs ju av samma organisation som gör, som äger Astralis. Just det. Heroic. Mm. Så att det finns en liten, inte en oegentlighet där, men det är lite känsligt, känner jag. Mm. Mm. Därför kommer jag att hålla mig till att betta ganska danskt. Jag tror att Astralis har en otroligt bra chans här. Dels för att de är på hemmaplan, men de har ju giganten Face att möta. Detta kan resultera i att någon av de två vinner. Jag tror Face tar hem där. Alltså. Du tror Face tar hem det? Ja. Olof är sugen på ett par nya Gucci-dojer. Ja. Han manglar den här turneringen. Frågan är ju bara om Device är mer sugen på ett par nya trasiga Gucci-jeans. Ja. Det har han ju ett par. Men det finns alltid plats för fler Device. Men danskarna har väl Jack & Jones som sponsor, va? Ja. Det säger väl en del om deras varumärke? Det säger en del. Ja. Det är lite som att Nips skulle vara sponsor av Carlings. Känns det så. Ja. Shout out till Carlings! Ja. Ja, det är även dags för DreamHack Winter snart, den 1 december sätts igång. Och då spelas DreamHack Open. Mm. Det är inga jättelag på plats, men vi har ju en solklar favorit. Självklart Gambit, med vår hjälte, då ser jag i spetsen. 6,50 gånger pengarna, väl tilltaget. Mm. Tack Betspawn. Mm. Det känns som att Dosia i spetsen här nu har rätat ut lite. Ja. Han har ju kommit från ett hälsodebackel. Mm. Det har varit lite kommersiella snedsteg, eller vad man ska säga. Ja, Vapegate. Och Vapegate. Vi har varit lite oroliga, men nu är vi kanske mer oroliga än någonsin förr. Ja. Eller oroliga, men vi också. Vi kanske kommer bli lite försiktigare i nästa säsong. Ja, verkligen. Han har ju rört sig in på en helt ny arena. Mm. Politiken. Mm. Vi har faktiskt en bild på en avbild här på Dosia. Min direkta association är ju landsfader. Mm. Han, det här finns ju liksom. Är något med mustaschen, va? Mm, Lenin. Lenin, tänker vi. Mm. Vi kanske kan klippa in en liten bild på det. Men det här talar ju om något så mycket större än en e-sports. Pappa e-sport i den ryska delen av världen. Han tar ju ett helt nytt steg nu. Vi önskar ju Dosia lycka till, självklart. Men med försiktighet. Det kommer med ett stort ansvar. Verkligen, verkligen. För att runda av e-sports bettingen för denna vecka så ska vi faktiskt betta igen på ESL Pro League-finalen. Vem som vinner den? Jag var inte riktigt 100 på vad jag tänkte förra veckan. Jag känner nog ändå att FaZe kommer, enligt mina tidigare predictions, att vinna Blast Pro Series. Det ger dem liksom en riktig i självförtroende. Mm. Nya Gucci-dojer. Vi pratar kanske, vem vet, en Gucci-hoodie till Nico. Mm. Det kommer liksom en nivå till. Ja. Så att grabbarna i FaZe, 3,50 gånger pengarna. Den känns som en spik. Det känns som en spik. Vi har dock brassarna SK Gaming. Mm. Det kan finnas något där. Ja. Jag vill slå ett slag för dem. Jag hedgar. Vi hedgar här i Esport TV. Tillsammans med Betspawn. FaZe eller SK. Stort tack till Betspawn för att ni har varit med hela den här säsongen. Otroligt kul. Tack. Ja, kära tittare, då kanske ni undrar, vad händer i säsong 2 utav Esport TV? Peter? Det är så fullspäckat. Det är så nervkittlande. Mm. Jag vill inte avslöja någonting, men det blir
Res kommer hit, sjunger och dansar, internationella artister, Get Right kommer. Ja, det är som Peter säger, det är fullspäckat. Get Right ska ha någon slags workshop i det här, hur man hanterar känslor på scen. Väldigt viktigt om man ska bli e-sportsproffs. Vi har otroligt många att tacka för att det här har blivit av. Emil, som inte är här idag. Vi har iGame, vi har Betsport. Carl Wikmark, Kevin Månsson. Kevin Månsson från Vällinge. Du ska ha tack. Vi har också Motto Gamepad här. Motto Gamepad. Vi får inte glömma Nocco, Linus Carlén, Louise Nobel. Dåseas Management. Har hjälpt oss med innehåll. Det är några otroliga, otroliga sponsorer. Ja. Och möjliggörare för det här programmet. Störst tack kanske Emil Hiton Christiansen ska ha ändå. Ja, det är ju så. Det är ju så att vi har ju liksom försökt väga upp för att Emil inte är här idag. Vi har klätt upp oss. Vi kör lite rök nu som sista här. Ja. För att liksom addera. 100 lax kostar det ju. Det kommer ju Albinsson ha svårt med. Men... Det kommer han. Vi vill även tacka Christian Albinsson på Maj som möjliggör den här produktionen. Framförallt tittarna. Framförallt ni tittare. Stort, stort tack till alla tittare. Vi syns igen i vår. Mer rök. Mer rök! Tack, E-sport TV! Ja, icke tjong! Jävlar! Wow.